This. Jag kunde inte filma någonting under själva trippen för att jag körde förhjuling då, helt enkelt. Och det var liksom så här. Det var väldigt så här. Jag har ju varit på såna här turer innan. Det var väldigt så här action i det som jag var på idag, man ska säga. För det var väldigt mycket sten upp och ner och in i en så här ganska så trång djungel så här, i en väg och så här. Det var asnice. Så att det är väl det enda jag kan berätta för er då. Om det är också att jag tycker det är okej att jag inte... Jag kan inte köra om jag ska sitta där och filma samtidigt. Men det var jättenice. Det är kul att komma ut. Jag snackade faktiskt om det senast igår. Att jag hade velat komma ut till sådana områden och se liksom så här lite djungel och sånt. Och så var det några som sa... Det var en... Alltså så här, jag följer ju... För er som inte vet det så älskar jag så här American Bullies sådana hundar. Och jag följer ett Instagram-konto. För er som gillar sådana hundar så kan jag skriva in där så kan ni följa det också. Jag följer ett sådant konto bara för sådana hundar för jag älskar dem så mycket. Men på just det här, alltså det jag vet inte. Jag har bara träffat en American Bully i verkligheten och det är ju Tinas, min frisörs då hund och Said och dem. Och det är liksom den enda sådan typ av hund jag har träffat. Och, den har inte så här klippta öron och sådär. Så den är, och det är en valp och den är så här. Alltså den är inte vuxen än liksom så. Så att, men det spelar ingen roll om ni förstår vad jag menar. Att de som är på det här Instagram-kontot är för det mesta väldigt stora. De har klippt öron och sånt. Och det är ingenting, det ska ni veta att det är ingenting som jag... Alltså till exempel om jag kör med en sån hund en gång så kommer jag inte klippa öronen på den. Men jag kan vara ärlig och säga också att jag tycker det är snyggt när de har klippt öron. Det tycker jag, kan tycka det är snyggt. Men jag tycker inte det är snällt. Alltså, förstår ni så här? Men alltså ni förstår mig, jag trodde aldrig jag skulle träffa en sån hund. Det var det som är min poäng. Alltså jag träffade en sån hund som är på det här Instagram-kontot. Så här, vi körde så här jättebrant backe. Och så var det djungel, så var det ett hus som var så här högt upp. Och så har jag bara en hund själv. Så står det en sån hund där uppe så här med kedja som koppel. Och den viftar på svansen så här. Så det var inget... jag kände inte det som att det var ett hot och så här. Det är någonting som jag blir jätteglad för liksom, så här, att få göra det. Jag älskar såna hundar. It's raining man! Och det kan vi egentligen. Nej, nej. Jag vet inte, alltså jag typ bryr mig inte om det regnar. Det är inte kallt. Bara det inte regnar liksom varenda dag så. Det regnar ju ett tag sen slutar det. Så det, jag bryr mig inte typ. Det är härligt. Dagens planer är lite olika tokigheter för vad vi behöver betala 200 spänn för zipline. Och träffa apor, vad har du mer? Bada i vattenfall. Foggy cave. Har vi spa? Ja, vi, nu ja. Vi har suttit i den här bilen på 3 timmar nu. Vi har sovit. Men vi har liksom betalat en väldigt liten slant för ganska mycket idag. Så vi ska åka på en tripp här nu under dagen. No crocodiles. No crocodile. Ladyboy. Får vi helt enkelt se det då om linan håller då. Så att vi kommer ner i... Fy fan, jag är så jävla rädd nu. Oh shit. I'm afraid of heights. You go for pinning. Kan vi? Känn här, mitt hjärta. Jag vet inte om jag vill. Okej. Okay. Ja. Rain. Sexy mama. Oh, oh my god. Oh, sexy mama. Om pappa gör det så är han fan kung för han har jättemycket problem med höjdskräck. Nu kommer han. Okej. Okay. My hand. Fy fan.
Det är spännande att skriva alltså. Hon är bara lätt bitt i kanon. Det som händer just nu är att vi har stannat till vid ett vattenfall och vi ska vara här typ en liten stund, typ en kvart. Och sen ska vi åka vidare till det som jag är mest taggad på, det är att träffa aporna då, träffa apor. Men vi bokade den här grejen så här ganska sent igår så vi har inte hunnit köpa några bananer till dem. Så det är lite så här, men jag tror att det kommer finnas att köpa där, alltså där aporna är. Det är ju skitroligt, ni har säkert sett det innan också. När jag har träffat apor. Det är typ det bästa jag vet. Alltså de aporna är ju... De är ju fantastiska. Så nu ska ni få se det igen. Och jag ska få uppleva det igen. Ja. Ska jag få? Abba. Ah! Vad för helvete! Är du hungrig längre eller? Nej. Titta, det ser ut som att det ska hända någonting särskilt här ikväll. Typ så att någon ska gifta sig eller så. Vad mysigt här. Kan vi sitta och kolla på det? Jag har inga pannkakor idag, jag är sjukt besviken. Alltså jag vet inte vad det är som händer med min hud här nere. Det brukar vara så här när jag är utomlands så brukar det vara att jag har att det är då jag har att min hy är bäst liksom när jag är utomlands. För att det, jag vet inte, det är någonting solen gör med den här gången. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte om det är att jag får, alltså jag får så här massage så här typ så här väldigt ofta nu när jag är här. Och jag fick det till exempel igår kväll senast. Det filmade inte jag dock, men jag gjorde det precis innan jag gick hem och la mig. Och nu vaknade jag upp liksom med... Ni ser ju här och här och... Här och... Det är jätteirriterande för att de lägger olja i ansiktet. Och jag tror inte det är så bra. I alla fall för min hy då. Bara först då, en sak som jag kom tänka på nu som jag var med om nu under en av de här dagarna när jag inte vloggade. Det var ju så här att jag skulle köpa, jag var och köpte en bikini. Jag lägger in en bild på den. På den här, för er som inte ser det. Och hon har tydligen en sån här, hon har tydligen en Instagram på sina bikinis. Alltså, det var, alltså jag tyckte det var jättefina bikinis där inne. Väldigt så här små rumpan också för övrigt. Och det tycker jag är jättebra plus att det var för mig som har en sån liten rumpa. Men hur som helst, det är inte det som är poängen. Poängen är att jag testade bikinin där inne helt enkelt. Och så frågade hon om hon fick se den på sen när jag hade testat den. Och så visade jag den och så blev hon så här helt chockad. När jag visade och hon bara... You don't like to eat. Alltså så här... Nu ska hon vara glad liksom för, jag vet inte, hon ska vara glad liksom för att hon sa det till mig och inte till någon annan som hade kunnat ta det helt fel. Nu tar inte jag illa upp, jag skrattar bara så, nej, jag är som min pappa, jag går aldrig upp i vikt, jag älskar mat liksom så. Men det, alltså, så här, jag ska bara säga det så här att, om jag tycker det är lite sjukt att slänga ur sig något sånt. Tänk om jag menar, alltså, jag menar, tänk om jag hade... Om det här med min vikt eller så. Om jag kanske hade haft anorexia typ eller så här. Alltså ni förstår vad jag menar, fatta tanken så här att. Man kan inte hålla på att slänga ur sig saker hur som helst till folk man inte känner. Men nu ska hon vara glad att inte jag blir arg då. Jag hade kunnat bli det. Om det var känsligt. Men nu kunde jag ju bara skratta åt det. Men det hade inte behövt vara så. Så fattar ni. Vi tänkte att vi skulle vara checka och testa någonting nytt idag. Så vi åkte till Karta Beach istället för Karon Beach. Som jag har varit vid här nu annars alltid när jag åkte i sanden. Men stannade där i 20 minuter. Vi var ju där alltså, men vi åkte därifrån. Oj. För att det var jättesmutsigt där liksom så här, det kan se jättefint om man inte har varit på Karon innan, man har varit på Karon innan så vill man mycket hellre vara här. Så vi åkte tillbaka, vi åkte hem igen.
det där med vattenskoter, vad fan är mig det roligaste jag har gjort på väldigt länge. Alltså jag har testat det innan, men då har jag alltid suttit bak. Antingen på pappa eller på Geje. Det har jag gjort också en annan gång så här i Sverige, men det är inte samma sak. Det är inte så bra att gå här utan skor, men det är verkligen inte samma sak som att göra det själv. Det är därför jag aldrig har gjort det själv, för att jag har alltid testat på att sitta bakom och så har jag bara tyckt att ja, det är inte så nice så. Det är så här nu, mina vänner, att jag har inte filmat på typ 3-4 timmar nu sen stranden var det, ja, för att då, jag vet inte om det var igår kväll eller om det var i morse, så började jag känna att jag har ont i magen. Och det har liksom gått och handskas med så, det har liksom, jag har liksom kunnat så strunta i det, men det har ju bara blivit värre då under dagen. Och det slutar med att det, typ just nu gör det inte ont, det kommer ibland så här, så att just nu är det ingen fara, men det kommer så här emellan oss, och då gör det extremt ont, typ så här lite krampaktigt så. Så jag har fått på vägen hem från stranden, så köpte jag medicin för det, och det brukar verka ganska fort, så det kommer nog, det jag dör liksom inte av det, ingen fara så, det jag pallade bara inte, jag ville bara hem och vila lite, så det är det som händer om du undrar då. Men jag tänker att jag avslutar här nu för idag, för att pappa och Sari ska på så här lite dejt senare idag, så här att de ska gå ut och äta själva bara så här, och det är jag helt fine med, för då kan jag redigera lite så här, och det är rätt bra timing också nu när jag har ont i magen och vill ändå bara dig ändå. Så det kommer inte hända någonting idag. Det är det som är min poäng då. Men vi ses helt enkelt i nästa vlogg här från Paradise.